Välkommen sköna fredag. Och välkommen David. Där. Och Hanna. Jag tänkte tack. Väl. Och jag själv. Jag tänkte väl. Ja, men det var ju ändå ett tag sen i alla fall jag såg honom. Så är det. Pratar vi om mig nu? Ja, vi pratar om dig. Okay. Så att, ja, och så är den här veckans gladaste dag fredag också. Och den fredagsstämningen har ju redan gjort entré här i studion, kan man säga. På alla möjliga sätt. Bordet lite lågt? Jo, det är det kanske. Är det, så är det här någon det som har vara? Varit här? Och ja, men det var ännu lägre. Ja, men det är någon som har varit här och pillat på allting. Och vad tycker vi om det? Jag gillar inte när det är upp- och nervända världen när man kommer till jobbet. Min stol är också låg, jag känner det nu. Att bordet är 5 centimeter för lågt. Ja, jag vet. Upp och ner! Det är den här stämningen du ska vara nu. Är det, här du ska, är det så här du ska förhålla dig till saker resten av morgonen? Jag? Med aggression och ilska. Nej, det har jag inte sagt att det kommer vara liksom... Min stol är trasig! Nej! Titta vad långt ner jag har kommit. Ja, det där är långt ner. Det skulle alltså upp. Och nu är det så här. Ja, du åkte ner istället för upp. Tråkigt. Åkte ingenstans. Men det var ändå något som gladde fröken som var så arg. Vad roligt, ja. Det ser roligt ut. Ja, jag känner att det känns roligt. Det ser ut som att du gick in i en större studio än den du brukar sända i. Nej, men det är mycket alldeles som är väldigt... Alltså. Ja. Det är mycket som inte är bra. Alltså. Sen när jag har varit ute och köpt läsk och kommer tillbaka så kommer hon vara 3 meter hög. Jag? Och bara, nej, lång. Ja, du. Ja. Lång. Du, David. Ja. Försök att ta det lite nätt med henne idag. Okej. Okay. Okay. Ja, nej, jag ska inte rätta ord. Nej. Märka ord kanske heter. Ska du kunna ha kontrat med det annars? Kanske är för att jag tänker på den här låten. Do Chasing Rabbits. Jefferson Airplane. Go as Gallis. Det blir lättare för oss om du kan texten. Nej, ja. Den här var lätt att ta ut. Simon. Hallå. Ja, du har ju själv att här är det verkligen upp och nervända världen. Ja, alltså eftersom vi nu inte är i samma studio. Mm. Så när du sa det där med stolen, jag gick in på SVT Play. Jaha, hur ser det ut? Ja, det ser ju ungefär ut som att du är en halv människa bara. Liksom att dina ögon är liksom kanske lite i nedre delen av bilden. Men jag skulle alltså upp när jag kom ner. Jag vet, jag gör det där. Det var en ganska bra puff för SVT Play för en gångs skull. Bra, Simon. Ja, eller hur? Visst, det är härligt. Eller icke att förringa eller glömma SVT Flow. Nej, precis. Det var lika men där kul finns där. Väl inte ni? Jo, jo det här är vi som ni headliner skulle överallt, jag säga. Överallt. Och även du då. Ja, nu tar vi lite nyheter på det. Det gör vi. Och vi börjar med bilbränder i Stockholm. För 12 bilar har slagits sönder och tänts på i Östberga i Stockholm. Polisen säger att ett ungdomsgäng ligger bakom det här och att de dessutom attackerade en buss. Men polisen har inte gripit någon än. En 30-årig man i Uppsala ringde 112 för han hade svårt att andas. Men när SOS skickade vidare det här larmet till ambulansen så sa de att mannen hade halsfluss och migrän. Det här larmet blev nedprioriterat och samma kväll hittades den 30-åriga mannen död. SOS säger att det var en bugg i deras datasystem som låg bakom det här felet, skriver Uppsala Nya Tidning. Förra året gick mer än 260 000 unga arbetslösa under 30 utan att få pengar från A-kassan, trots att de var inskrivna på Arbetsförmedlingen. Och det är bara knappt en femtedel av alla unga arbetslösa som får A-kassa, enligt en granskning som Sveriges Radio har gjort. Du hör mer om det här i våra sändningar under morgonen. I Thailand har tusentals demonstranter samlats i Bangkok. De kräver att regeringen ska avgå efter att premiärminister Yingluck Shinawat tvingades sluta i onsdags. Och samtidigt så är motdemonstranter på väg till Bangkok och nu ökar oron för att det ska bli våldsamt där i helgen. Fler nyheter får av mig varje halvtimme under morgonen. God morgon. Morgonpasset i P3. Älskar.
med birthday i morgonpasset i P3. Där vi idag har det här spännande momentet att David har tagit med sig en kompis som han kallar för bounceball. Ja, det har jag. En studsboll. Ja. Jag hittade den hemma och så tog jag tag i den på grund av att det här kan ju inte bli tråkigt. Jag kan inte ångra sen att jag tar med mig. Hur länge har du haft den med dig så att säga? I livet, eller idag. Nej, hade du den igår också? Nej, det hade jag inte. Men den är ju hemma hela tiden, så jag kan ju gå förbi den och använda den då och då när jag känner för det. För jag får verkligen känslan av att det här är en riktig älskling, alltså att du det gillar den mycket. Det här är en anledning till att jag är för sen många gånger till ställen. För att du måste slänga den? Ja, nej, men för att jag har den hemma och sen så kan man få lite klåfingriga fingrar och sen så vill man studsa boll istället för att springa till tunnelbanan. Du vet hur det kan vara. Ja, nej, men det är som direkt, det kan nej, vara. Det där, ja, och, eller, har du ingenting sånt? Jo, det har jag ju, men inte en studsboll. Inte? Jag har studsbollen och ett svärd. Ja, men vad det här gör du med svärdet då? Ja, men jag har ett svärd. Att du håller på så här, eller? Ja, men det, alltså, det går ju inte att inte leka med ett svärd för man går förbi det. Och det är många. Men nu, de här ögonen... Ja, men jag kan ju relatera till att man blir sen till tunnelbanan för att man gör någonting, men inte för att man är så här, jag måste bara studsa. Nej, alltså, då är man ju sen för att man börjar för sent med att göra sig i ordning och ja, gå. Det, eller att man har ett projekt som man håller på med och det drar ut på tiden, möjligen. Men då jag tänker jag att det är ett projekt. Större projekt än att det är en boll som bara... Måla i badrum. Ding, ding, ding. Måla i badrummet. Vet du. Ja, men nu har du redan sagt att svärdet och bollen målar du badrummet? Ska inte ni köpa nytt? Jo. Men jag måste måla badrummet så det ser snyggt ut också. Sen rensade vi förrådet igår också. Ja. Jag har ju med presenter till er. Jag är glad. Alltså, nu var det så nära att jag skulle bli jätteglad. Men jag har ju fått presenter av David två gånger och blivit grymt besviken båda två. Ja, fast det tror jag att kommer sluta när du ser den här. Varsågod, Martina. Är det tapeter? Det är en tapetrulle. Oj. Ja, jag är faktiskt ganska glad. Ja, men det där är en jättefin tapet. Exakt den här tapeten har jag haft i sovrummet ovanför sängen som fondvägg. Jag tänkte att den där räcker till ett fondvägg. Så det vill jag ge dig. Varsågod, Martina. Ja, en fondvägg jag från gillar mig det. Jag gillar det. Man kan klippa ut små och sätta i dockhusen kanske. Det är blommor på sig. Ja, det kan man också. Tack! Sen till Hanna. Vad är du sugen på? En bok eller praktiskt? Praktiskt. En bok, ja, det vill jag också ha. Så jag tar kvar den. Du får boken då. Nej. Här har du. Han är varsågod. Så värdelös. Den. En gammal pocket, vad är det då? Den tänkte jag. Det här är ju för fan skitbra. Ulrika Knutsson, Kvinnor på gränsen till genombrott. Grupporträtt av tidevarvets kvinnor. Det där var ju ändå en bra bok. Tack, ja, den fan. Hittade jag. Jag tycker inte att du har misslyckats så fruktansvärt idag. 10 kronor har den kostat en gång i tiden. Ja. Vad hade du sparat till dig själv då? Du tog med en present till dig också. Nej, det är en sån här kudde som man har när man flyger nu. Så att vad gammal. Ja, det är gammal. Har du för märket för ja, just det. 11. Ah, just det. Nackkudde. Åh, gud. Ja. Ja, men jag tänkte kvinnor och sånt, det är ju du intresserad av. Hanna, kvinnor och sånt. Ja, är det inte sant? Är det inte så man skulle kunna generalisera och summera? Och jag som summera? Kvinna är ju intresserad av inredning. Ja, och det kommer jag säkert kunna göra en analys av efter att jag har läst den här boken. Det tror jag alldeles säkert. David, jag tycker att jag har höga krav på presenter. Ja, det, så är det. Det har vi faktiskt. Det men har jag är vi. Jättenöjd med den här. Ja. Jag är faktiskt också nöjd och jag måste säga att det går bättre och bättre för dig och presenterna. Mm. Men förstår ni då vart ni har varit en gång i tiden? När ni, en gång i tiden så skulle ni blivit missnöjda för det här. Men innan så har jag dragit ner förväntningarna på era skyhöga presentförväntningar har som ni har haft. En långdragen strategi det här. Ja, det är det. En långdragen vuxenuppfostran. För du gjorde mig besviken första gången jag, innan jul. Ja, men när han kom in med ett jättestort paket. Ja, just det. Alltså, och det här var ju i jultider och det var så fint inslaget och han var lite så här, ja, och det här kommer att passa dig, Martina, särskilt så du får öppna. Man bara, det där är taskigt på riktigt. Vadå taskigt på riktigt? Vad var presenten? Vad var presenten? Ingenting, det var en ingenting? Tom kartong. Vadå ingenting? Som du hade snott ute i hangaren. Men vad var presenten? Han kanske vill presenten? Gå bort förväntan till dig. Jag går bort förväntan, ja, men det var inte det jag går bort. Så fick jag också raseri. Tack. Ja, fast det var inte det, utan det som jag ville poängtera där, det är att det är inte målet som är det viktiga, utan det är resan dit. Ja. Nej, ja, nej, det var inte när det gäller presenter. Så, nej, men det är inte det. Sen så liksom bildsatte jag det med en present. Ja, det var i alla fall början på en lång rad av besvikelser. Ja, det här var okej okay med fondväggen. Men jag tycker att jag är någonting på spåret eftersom ni blev glada för de här patetiska. Jo, men då har vi förra gången fick vi såna tvättservetter från ett flygplan. Alltså, du har ju verkligen... Det är inte patetiska presenter. Ja, men from first presenter. Class. Mm. Bra bok, fin tapet. Ja, ja då. Frågan ja, är okay. bara om det verkligen var genomtänkt det här med tapeten. Ja, det var det. Mm.
Bra. Men vi kan Martina, inredning, dockhus, fondväg. Det här gav jag dig nu. Vadå? Det här är bara en rensning från ditt förråd, eller? Ja, men den är ju inplastad. Den är helt orörd. Det jag tänker är att om ni ska sälja er lägenhet så kanske man lämnar kvar en tapetrulle ifall det skulle... Nej, men du säger inte så. Då tar han ju tillbaka presenten. Då får jag inte ens den där. Ja, det var ingenting. Det var inget. Lägg med din bouncy ball. Ja, bouncy, bouncy, bouncy. Om du inte behöver den där så kan jag ju ta tillbaka den. Bruno Mars med Just the way you are. Vi har med oss Marcus ifrån Tumba som ska önska låt. Hej Marcus. Halloj. Halloj. Hur är det i Tumba? Jo, det är väl halvrisigt väder, men annars är det helt okej. Ja, det är ju ändå fredag. Absolut, eller glassdagen som det heter i våran familj. Jaha, får man glass då? Ja, barnen får glass på fredagen, då är det glassdagen idag. Oj, vad glatt. Är det glass på pinne eller i skål? Helst på pinne tror jag de får välja. Jaha, ja. Vad konstigt, konstigt. Ja, som vuxen tänker man att man får mer i skål. Ja, fast absolut, jag tänker att det och finns ju... ofta godare, va? Ja. Ja. Men fast det finns barn ju... inte säkert, inte säkert. Nej, det är så... och men barn har så lite annan smak också, men de gillar så här stress. Men vi får inte glömma det tredje bästa alternativet som är strut. Nej, det tycker inte jag är det bästa. Ja. Nej, det tycker jag är det sämsta alternativet. Det är inte så mycket att tycka, utan det är mest att det är det bästa alternativet. Marcus, lyssna inte på honom. Men det skulle faktiskt kunna vara en liten rolig grej i er glassfredag, att ni köper strutar och verkligen, sådana här glassar som man såg när man var liten och var på ställen, men som man aldrig fick, den här storstruten som det var grädde och sylt på. Jag ska duka upp en, det blir en buffé ikväll, så välja oss och se vilken som vilken härlig pappa. Hur gamla är barnen?
5 och snart 1. Så att ettåringen får väl inte så mycket glass. Men femåringen får väl desto mer. Men femåringen kan nog uppskatta en glassbuffé. Du vet att du har det sagt det här i radio nu. Så nu måste du göra en glassbuffé för att det eventuellt har kommit fram till dina barn redan. Ja, nej, de ligger och sover så det är lugnt. Det är lugnt, jag är garderad. Ja. Ja, okay. Ja. Men det är säkert någon mamma på dagiset där femåringen går som redan har hört det här och kommer att sprida det vidare snabbt som ögat. Absolut. Hörru, du är alltså hemma nu, står det i ditt mejl här. Jajamän. Hur går det? Det är så skönt. Det känns ju som en lite så här halvfusk, så här låtsas sjuk eller något från jobbet. Jaså? Det är lite glassigt då? Ja, än så länge, men vi får se. Det kommer väl en period av fler blöjor eller något, jag vet inte. Hur länge ska du vara hemma? Till januari, tror jag. Ja, okay. Herregud, fy fan vad gött. Ja, det är ju ganska länge. Är det gött? Det är skönt. Ja. Vad gör ni då? Ja, vad gör man? Ja, men vi har haft så här, vårvädret har ju verkligen gjort sitt. Så vi har väl hängt ute och Bor ni i hus eller? Lugnt. Ja, vi bor i villa i Tumba. Ja, vad härligt. Du, jag ser här att ni har en kanin. Ja, det är senaste tillskottet. Så att ettåringen är ju inte yngst längre, utan nu har vi en kanin som är 4 månader och sånt. Nej, men, och jag är ju så oerhört intresserad av kanin. Är det härligt att ha kanin? Det är faktiskt, det är betydligt härligt än vad jag trodde. Jag har väl varit lite sådär djur, man blir låst, man kan inte åka och sådär. Men kanin känns ganska lätt faktiskt. Alltså vi pratade ju med en veterinär i det här programmet, en sån här smådjursveterinär som sa att om man verkligen lägger ner tid på kaniner så kan de bli som hundar. För man kan träna dem så att de är liksom som hundar. Som man själv. Ja, det kan jag förstå. De följer efter och gör konster och är så här väldigt tillgivna. Jag tyckte det lät som en dröm. Ja, men de är ju otroligt nyfikna så att det går ju inte att passera så här obemärkt förbi utan då är ju där och ska på en. Åh, min mamma hade en liten vit kanin en gång. Som följde efter henne överallt. Som Gud vad mysigt! Men så, så gick hon och kaninen efter så stängde hon dörren och klämde kaninen. Fy vad rädda om kaninen. Jag lovar. Ja, verkligen. Heter kaninen Frank? Ja, Frank heter kaninen. Underbart. Det får bli sommarens projekt tänker jag. Men vad, har ni den ute då? För ni har en tomt. Eller har ni den inne? Den bor faktiskt ute hela tiden egentligen. Så att den har en liten hopphake som stöttar runt typ dagar. En drömtillvaro. Men då är det ju som mina kaniner då. De är också... Ja, precis. Fast vildkaninerna. Vildkaninerna utanför mitt fönster. Okej. Okay. Ja. Det är väl ingen större skillnad då, förutom att jag slipper mata dem. Det kan ju vara så att den här går att klappa också. Vildkaninerna kan man uppjaga lite grann. Just det. Ja, det är svårt att få tag i. Det är en liten fördel med Frank där. Jag ska bara ut och klappa kaninerna. Hörru du Marcus, vi ska lyssna på din önskelåta. Vad vill du höra för någonting? Jag önskade ju Ison och Fille med När vi glider. För det är det vi gör om dagarna. Ja, glider omkring. Fy fan, nu blir jag nästan provocerad av ditt liv. Jag tycker det låter härligt som fan. Gud, bara glider omkring och har barn och kanin. Så är det mina fördomar om pappaledighet bekräftas helt nu. När vi glider omkring så ofta tar det lugnt en stund. Gud vad härligt. Och på detta så är det glassdagen idag. Vissa får allt. Glatt i Tumba. Hör du Marcus, vi lyssnar på din låt. Ha en fin helg. Härligt, detsamma. Hej då! Hej då!
Ison och Fille, När vi glider, en önskelåt. Marcus ifrån Tumba som önskade, ja, för att det är precis så hans vardag är. För han är pappaledig, nämligen. Ja, den där låten går ju att applicera på vad som helst. Man kan vara 18 och precis ha ett körkort och åker runt i en liten skitbil i Uppsala. Ja. Och lyssna på den där som man har köpt med en kompis, så har man den skivan varannan vecka. Var det den här skivan du hade varannan vecka? Var den här skivan. Och så åkte jag runt och lyssnade på... Är det sant? Det är skitbra den här låten. Tyvärr så hade jag inte CD-spelare i den bilen, så man hade ju lite tvungen att spela över det på band. Kommer ni ihåg band? Ja. Herregud, blandband var ett kärt nöje. Och då spela in. Och tröck man in den där och sen så jag gled också omkring mycket. Gjorde du? När var det här för dig? Vilken... När tog jag körkortet? Kan det ha varit 2002? För mig var det 1999. 99? En vit Audi 80. I Karlstad? Ja. Och detta bandet som hade fastnat i stereon med Moby, tre låtar av Moby. Glida runt han, vad fan hette han, Örjan som jag var kär i. Kolla om han var hemma. Ja, det var han. Vad ska jag göra då? Nej, inget. Åker ingenting, de bara åkte runt. Ja, det där var underbart, den där stalking-tiden. Ja, just det, tanka för en 20 också. Härligt. Det var tider. Ja. Hörrni, ni kan ju också minnas, och nu menar jag inte ni två, utan ni som lyssnar kan minnas tillbaka till något härligt minne och skriva något fint om det på gärna hemsidan. Gärna med bil och låt. Ja, gärna. Ja. Nej, men det, ja, kan vi inte fråga? Ja, visst, önska låt också på hemsidan. Ja, bla, bla, bla. Men det vore kul också om folk kunde så här, när de gled omkring. Ja. Alltså det är ju en känsla med, va? Alltså den här frihetskänslan. Precis. Och att så här, jag är vuxen. Alltså när man var 19 år och har en egen bil. Ja. Och en 20 då som man fick av mamma på snälla kan vara en 20, så åkte man iväg och tankade den jävla bilen. Den känslan, exakt. Mm. Bilen, låten, känslan, vem var du stalkade? Ja. Lite där hamnar vi någonstans. Mm. Jao. Vem var du stalkade, jao? Vem var du stalkade, jao? Hamnar vi och där. Visst var det härligt. Ja. Det var ju det. 72250 skriver Peter Göran Mellanslag. George Ezra med Budapest. Nu är det dags för Simon att ta plats i eten här med nyheterna. Ja, tack så mycket Martina. Och Petri Nyheter klockan 7 börjar med att unga i Sverige har fått det sämre på flera sätt de senaste åren enligt en granskning som Sveriges Radio har gjort. Petri. Till exempel så var det 260 000 unga arbetslösa under 30 som inte fick någon A-kassa förra året trots att de var inskrivna på Arbetsförmedlingen. 23-åriga Fanny i Örebro får ingen ersättning alls och tvingas leva på sina sparade pengar. Man blir väldigt deppig när man inte har ett jobb att gå till och man inte råd att hitta på någonting heller. Och det börjar jag känna av lite nu för jag har inte så mycket pengar kvar.
Av de arbetslösa unga under 30 år så var det bara 19% som fick A-kassa i fjol. År 2006, när den borgerliga regeringen tog över, hade 46% A-kasseersättning. Tapio Salonen, som är professor på Malmö högskola och expert på det svenska trygghetssystemet, menar att det är ett direkt resultat av politiska beslut. Man har höjt kraven för att få ta del av arbetslöshetsförsäkringen. De senaste mandatperioderna har alliansen bland annat tagit bort studenters rätt till A-kassa efter avslutad utbildning, gjort medlemsavgiften dyrare och höjt gränserna för hur mycket man måste jobba för att ha rätt till ersättning. Men arbetsmarknadsminister Elisabeth Svantesson, hon vill inte prata om regeringens ansvar för att fler unga står utan A-kassa. Vi har haft en lång och utdragen kris och vi har fokuserat mycket på att jobben just ska komma fler unga till del. Vi jobbar med YA-jobb där man lär sig jobbet på jobbet. Vi sänker kostnaden att anställa. Och du kan läsa mer om det här på vår sajt. Reporter var Ramin Farsin. Förberedelserna inför fotbolls-VM i Brasilien har tagit ännu ett liv. En 32-årig man dog av en elstöt när han jobbade på en arena. Och totalt har nu minst 8 personer dött i olyckor på VM-arenorna. 12 bilar har slagits sönder och bränts i Östberga i Stockholm. Polisen säger att det är ett ungdomsgäng som ligger bakom det här och att de dessutom attackerade en buss igår kväll. Men polisen har inte gripit någon än. Vissa kritiserar henne, men de flesta verkar älska Eurovision-favoriten Conchita Wurst som är Österrikes bidrag i år. Och igår så tog hon sig till finalen i Köpenhamn på lördag. I klänning, högklackat och med helskägg sjunger Conchita Wurst låten Rise Like a Phoenix. Hennes utseende har fått tusentals människor i Ryssland att skriva på namnlistor för att få ryska tv-bolaget att klippa bort hennes framträdande. Men protesterna har varit lönlösa och nu hyllas hon istället av hela Europa. Förutom Conchita Wurst gick både Norge och Finland till final, vilket gör att alla nordiska länder är med på lördag. Och det berättade Hugo Renius. Det blev en femte raka seger för Sveriges fotbollsdamer i VM-kvalet mot Nordirland. Sverige vann med 3-0 och vad förbundskapten Pia Sundhage säger om matchen, det hör du i vår sändning om en halvtimme. Idag blir en ganska molnig dag och på många håll regnskurar i Norrland, dessutom blötsnö. Under eftermiddagen så kan solen kanske titta fram då framförallt i Götaland. Temperaturerna de landar på mellan 8 och 12 grader, men det blir kallare i fjällen och i mellersta Norrland.